Mi van neked kirabolni az üzletet, te rossz gazember, mindjárt megöl! Állj, többre az ügyön, ne mozdulj, kezeket fel! Azonnal kezeket fel magasabbra, ne mozdulj! Kezeket fel! Boss in Motion, the new fragrance. Hallå där, det här är Mickey Mo från Spot Runners. Du kan du som generation Z-medlem handla grymma kläder från bland annat märkena Wee, Encore och Mecca på zoovillage.com till schyssta priser. Dessutom får de första 100 generation Z-medlemmarna som handlar på Zoo Village innan den 9 januari vår senaste platta. Läs mer på zetatv.se. Zoovillage.com är din streetwear-butik på nätet. Try the new Stimerol White Rush. It makes white teeth visible. It's another great taste from Stimerol. You know I miss you. I think about you when you're gone. Darren Hayes, Spin med bonus-CD, ute nu. Du är min kärleksriddare. Kärleksriddare. Vad är det för något? Hon var så kär, precis som på film. Alltså du som kan allting om Afrikas savanna. Jag kommer ända ner halsen på henne. Vad händer om jag flyttar dit? Blir jag mat? Gillar du Z-TV? Då är du väl medlem i Generation Z? Inte? Surfa in på zatv.se redan idag så får du veta mer. Varje hjälte behöver sin hjältinna. Stargate, lördag 19.05, Z-TV. Ögonblicket blir roligare om du delar det. Så varför vänta? Vodafone Live. How are you? Över 1 miljon sålda skivor i USA. Come away with me and we'll kiss on a mountain top. Norah Jones. Come away with me. Debutalbumet Come Away With Me. Never stop. Ute nu. You know, we're great together. But I found something new and more exciting. And it satisfies me in a way I never thought possible. Herbal Essences Shampoo. I den uppiggande doften, i de naturliga örterna och växtextrakten. Oavsett vilket, alla kvinnor borde bli tillfredsställda minst en gång om dagen. Yes! Yes! No, no, no. Clairol Herbal Essences Shampoo och Conditioner. En totalt organisk upplevelse. Our job is to find jeans with a perfect fit.
It's hard work, but interesting. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. 1, 2, 3, 4. Days be merry and bright, and may all your Christmases be white. 1, 2, 3, 4. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. You know, you know. And may all your Christmases be white. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. På sak så kommer tyvärr den här stationen att läggas ner inom en 3-månadersperiod. Innebär det här att vi inte kommer vara poliser sen? Vänta lite nu, det måste finnas något vi kan göra. A cockroach, a fucking shit out. Shit, fuck us up. Stimerol White Rush. It makes white teeth visible. It's another great taste from Stimerol. ZTV räknar ner årets mest spelade hits. De största stjärnorna från Sverige och runt om i världen. Ta reda på vem eller vilka som är nummer ett. Topp 50 och topp 20, nyårsafton 14.00 och midnatt, ZTV. Känns ditt hår livlöst? Mjäll! Blås nytt liv i ditt hår. Get it with new citrus fresh for greasy hair. Det innehåller citrongräs, grapefrukt och grönt te. Och är 100% effektivt mot mjäll. Du får ett hår utan mjäll som är fräschare och mer naturligt. Nya Head & Shoulders frisk citrus. Sum 41. Nej men Linus, för fan, vad är det här för jävla skitmusik? För helvete, är du helt jävla slut i huvudet? Sum 41 är asgrymma. Sum 41. Alltså jag skiter i vad fan du säger. Jag tänker tjacka plattan idag. Kapit. För allas bästa, köp Sum 41s nya album fort som f. Ögonblicket blir roligare om du delar det. Så varför vänta? Vodafone Live. How are you? You wanna be rock and roll, but you're not. Första plattan har redan sålt guld. Succén fortsätter nu med Fame Factory volym 2. Där kan du höra alla 14 artister från programmet. Ute nu!
Dum, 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 dum.